Gud, jag är så taggad på det här. Det känns dock lite stelt, jag ska inte ljuga. Jag reflekterar ju aldrig någonsin över det i vanliga fall. Men så nu när jag inte har filmat på ett tag och umgås mycket med kompisar utan att filma och fota, så kan jag verkligen förstå varför folk tycker att det är lite halvsus att jag åker och köper mat och äter ensam i min bil. Med en kamera, med er. Men hej och välkomna till en mukbang. Jag har så mycket kul att berätta för er. Alltså det är faktiskt helt sjukt. Så brukar folk kanske inte börja videon när de ska prata om sitt breakup. But here we go. Jag har verkligen bestämt att jag inte ska hålla tillbaka på någonting alls i den här videon, utan ni ska få allt på en gång. Bara så, smack, i era ansikten. Jag ska bara få min mat så ska vi sätta igång. Nu ni! Står vi i busken. Gud, jag är på så bra humör idag, vad roligt att känna så, eller hur? Okej. Parkering är killrad, shit is about to go down. Hej hörni, jag har saknat er, jag har faktiskt gjort det. Det var länge sedan vi pratade och jag har ingen plan för den här videon. Jag kan väl börja med vad jag har inte skaffat mig för mat då. Först och främst pommes, självklart. Ah, ska jag lägga alla grejer. Och sen ännu mer självklart mozzarella sticks. Finaste, finaste. En bea. Det luktar skit i käften gör man efter den här. Men det kan man ju göra nu. Oj. Han gav mig två. Varför gav han mig två? Miau. Tack, tack. Luktar skit i käften kan man ju göra nu för tiden. Jag vet inte var jag ska börja hörni. Så har jag till köpt en halloumi också. Utan jalapeno och salsa. Det är det enda rätta. Oj vad gott. Det här var. Den här maten är bara glidmedel för att den här kombon som vi ska ha nu inte ska bli allt för stel. Så att jag kan ta lite pauser emellanåt när det behövs. Jag har inte mått så bra på senaste. Egentligen skulle jag säga att det är längre tid än vad det kanske har märkts. Mycket längre tid. För de som känner mig så vet ni. Men för er så tror jag kanske att jag lyckas hålla upp min fasad ganska bra. Eller jag vill väl hoppas och tro det. Oj. Nu kommer jag hamna på Reddit i jävla helvete. Om det är någon som tittar på den här videon som är med i den äckliga gruppen om jag började, kan jag bara be er lämna fort som fan. För snart är ni hos polisen för sexualisering av minderåriga. Men jag skulle väl kunna säga att jag har gått igenom lite av en kris. Med mig själv. Kan man säga. Vilket jag har delat så mycket utifrån jag ska dela med mig av det här. Det kanske är därför jag har tagit så jävla lång tid för mig att få tummen i röven. För att dels så är det så himla sårbart. Så kunde jag lägga ut den här videon så vet ju liksom alla vad jag mår dåligt om. Men vet ni vad som är grejen? Att det inte är en jävel som bryr sig. Alltså på det positiva sättet. Och det har väl jag kanske insett lite nu och känner lite mer nu. Att så här, ingen bryr sig. Och de som gör väl det för att de relaterar. Och då hoppas jag att de möter mig snällt. Jag vill bara att det här ska landa i rätt famn. Förstår ni? Jag hade liksom aldrig den här krisen när jag var yngre. Jag kom aldrig in i en period där jag hatade mitt utseende. Inte för att alla ska komma in i en sån period. Men den kom aldrig för mig. Och jag var aldrig, jag hade inte så mycket. Det enda jag reflekterade över var min personlighet. Min uppfattning i alla fall är att det känns som att andra hade den här perioden när de var. När de var yngre, när man var runt 13-14, att man var väldigt osäker i sitt utseende kanske. Och osäker själv. Och jag var aldrig, jag tänkte verkligen bara på personligheten, jag tänkte på mig själv. Och jag tyckte det var kul att sminka mig, jag tyckte det var kul att klä mig. Men jag tänkte liksom aldrig på utseende på det sättet. Eller på mig själv på det sättet, någonsin. Utan jag är så, har varit så skonad ifrån det. Vilket jag är idag jättetacksam över. Vilket jag då typ inte ens förstod, för jag reflekterade inte över det. Sak samma, allt det här har ju slagit mig i ansiktet. Med en jävla smäll senaste halvåret då. Och jag tänker absolut inte ljuga för er, utan det började när jag började få mycket kommentarer om mitt utseende, helt ärligt. Vilket jag också har varit skonad ifrån, för att jag tror att folk aldrig reflekterade över mitt utseende när jag var yngre. Även om jag postade mer än vad jag har gjort nu senaste, så fick jag liksom aldrig kommentarer om mitt utseende på det sättet. Så jag vet inte varför alla började analysera mig helt plötsligt, men mitt utseende alltså. Och jag fick väldigt mycket kommentarer om det, vilket jag bara raderade. Alltså jag har tagit bort allt. Varenda kommentar som jag någonsin har fått som har varit negativ om mitt utseende har jag bara raderat. För att jag vill inte att andra ska se. För att jag skäms. Och jag skäms också över att jag känner så här, vilket är jätteorimligt. Vilket jag förstår nu. Men i början av sommaren och så tyckte jag inte alls att det var orimligt. Jag skämdes jättemycket. Jag ville liksom inte ens säga. Och det gick till den nivån. Och det har gått till den nivån att jag
har varit väldigt obekvämt, typ när jag har varit med kompisar, att någon ska filma, någon ska fota, när jag inte vet om det eller liksom så här, för att jag har varit så jävla rädd för att få kommentarer. Hur fan ska jag formulera det här? Det är verkligen så tråkigt att jag skulle behöva gå igenom den här perioden nu. Man kan ju hoppas att det bara skulle flyga över huvudet på mig. Det är verkligen det jag känner. När jag var yngre, allt det här bara flög över huvudet på mig. Och när mina vänner kom till mig och kanske ville ventilera eller berätta, så kunde jag liksom inte... det är först nu jag kan relatera och bara jävlar i min lilla låda, ja. Så här kan man må. Men det roliga med allt och det positiva med allt är att jag är på andra sidan nu. Jag känner inte det här längre och jag har jobbat jättemycket med min acceptans. Och det är lite det att jag har accepterat att jag känner så här och jag skäms inte längre över det. Förstår ni mig? Eller blir det för invecklat? Jag vet inte. Och jag vill också säga att jag är jättemedveten om att det här blir liksom en konstig... världsbild typ. Och det är också därför allt det här slog mig i ansiktet, för det blev en konstig världsbild när jag gick från att liksom göra alla saker i min vardag, som att vara i stallet och alla de här grejerna, till att jag bara höll på med sociala medier, gick på event och liksom, vad ska man säga, det blev väldigt ytligt runt omkring mig, och då blev jag så jävla ytlig mot mig själv också. Och jag tycker det är så tråkigt, för jag har verkligen känt att så här delar, jag nämnde det i någon vlogg i somras, att så här, det känns som att någon bara har plockat isär min personlighet i delar och sen plockat bort bit efter bit efter bit. Desto typ mer jag har fått kommentarer, för att jag bara liksom försökt vara så perfekt som möjligt. Och jag är så jävla långt ifrån perfekt, och det har jag alltid varit. Och jag vill också inse att det är inte kul att leva på det sättet. Det är inte kul att leva med den putsade fasaden och översta skjortknappen knäppt. Det passar inte mig, och jag vet det nu, och jag mår bra nu, jag gör det, men jag har fan inte mått bra. Jag skulle kunna gå in på det här djupare i en annan video om ni vill ha en video där jag bara pratar självkänsla och självförtroende och allt så där. För att oj vad jag har fått nya vinklar på det senaste halvåret. Jag är så rädd att det här ska låta som att jag tycker jättesynd om mig själv och som att jag bara vill ha bekräftelse. För så är verkligen inte fallet. Jag känner bara att jag vill vara transparent med er, för det blir så konstigt om jag ska sitta här och ljuga och typ säga att jag... fan vet jag, har varit förkyld. Alltså, jag vill bara vara ärlig med er för en gångs skull. Jag vill ta tillbaka det gamla. Jag vill börja vlogga. Jag vill verkligen komma närmare er igen, för jag har bestämt mig för att det är värt det. För jag har varit så jävla rädd för att så fort jag släpper in, så fort jag öppnar upp, så blir jag också så sårbar. Men jag är okej med att vara det nu, och jag hoppas att ni kan bemöta mig snällt, så att jag fortsätter vara okej med det. För det blir så himla jobbigt annars. Här inne. Jag har verkligen inte ens bett er ställa frågor till den här videon, för att jag har så mycket att prata om. Så att jag tänkte att så här, jag spyr bara ut allting. Och så får vi ta det därifrån och kanske göra en till video med frågor. Ni får jättegärna kommentera, som sagt, utifall ni vill ha en video där jag bara pratar självförtroende, så löser jag det mer än gärna. Inte för att jag har svaren på någonting, utan bara för att det kan vara skönt att ventilera. Det är faktiskt precis det jag gör just nu. Just nu så ventilerar jag ju bara mer. Dels som sagt för att jag vill släppa in er igen, men också för att jag vill släppa in mig själv. Oj, det blev det jobbigt. Jättegod mozzarella stick. Jag är ju så nära känslor som person. Det är helt sjukt. Jag kan ju liksom alltid börja gråta av allt möjligt. Men det är också lite fint. Jag vet inte, när jag var yngre så försökte jag alltid trycka bort det. Men nu har jag börjat embrace it. Det är ju faktiskt det finaste vi gör. Att känna saker. Jag har känt mig så himla instängd i mitt eget huvud. Över till roligare saker då. Hörrni. Nu på onsdag i veckan. Den här videon kommer ut på söndag. Nu på onsdag så... flyttar jag hemifrån. Det är så jävla sjukt. Och jag flyttar inte var som helst, utan jag flyttar till Göteborg. Och jag flyttar inte med vem som helst, utan jag flyttar till Göteborg med Valle. Jättefin lägenhet. Alltså det är helt sjukt att vi får tag i en så himla fin lägenhet. Jag kan inte förstå det själv. Vad ska jag säga? Vet inte. Vad kan folk ha för frågor? Varför ska jag flytta? Och vad är svaret på det? Just for fun. Om vi ska vara lite ärliga då, så tror jag att jag har behövt och behöver komma bort lite ifrån det ytliga. Förstår ni vad jag menar? Jag vet inte. Samtidigt som det kan vara så jävla skönt ibland att bara vara ytlig. Så med tanke på allting som har sprungit runt i mitt huvud senaste tiden, så behöver jag det. Min plan tidigare har alltid varit att jag vill köpa lägenhet här i Stockholm nu. Och sen bo där ett år och sen och spara ihop pengarna. Och sen resa ett år och hyra ut min lägenhet och ha som fast inkomst. Men det är ju inte köpläge i världen just nu. I och för sig är det lite mer köpläge om man är första hands köpare. Men ni förstår grejen, det har inte känts tryggt och inte känts bra. Och att hyra någonting hemma är ju väldigt
ekonomiskt värt. I och med att mina föräldrar bor här så känns det ju väldigt dumt för mig att lägga massa pengar på att hyra någonting här hemma. Vi skulle ändå in i stan, men det är också 10 minuter med pendeltåg. Och varför kan jag inte bara bo hemma då? Herregud, jag är ju bara 18. Alltså egentligen skulle jag inte ens ha tagit studenten. Egentligen skulle jag ha gått i 3 år på gymnasiet. Och det är den mest comforting tanken som finns i hela världen för mig just nu. Och ja, hörni, jag hade kunnat bo hemma, men jag vill inte det. Jag vill testa något nytt. Och sen så är det så här att jag jobbar ju hemma, eller jag har inget kontor jag går till eller någonting så här. Jag har ingenstans jag behöver. Jag har ingenstans att gå varje dag om det inte är events. Herregud. Fy fan vad det här låter. Verklighetsfrånvänt och verkligen ylandsproblem. Jag förstår det själv, jag hör det själv. Min mamma jobbar hemma och min pappa har precis opererat sin axel och kommer vara sjukskriven i ett halvår till att börja med. Och min syster är nu också sångare i Valto. Alltså så jävla roligt för henne. Jag vill verkligen, verkligen, verkligen åka hälsa på henne i vinter också. Någon gång, det ska vi göra och det får ni hänga med på. Men det blir nog i typ mars, tror jag. Svin är kul för henne verkligen. Men det här betyder alltså att både jag, mamma och pappa är hemma hela tiden. Även om jag älskar mina föräldrar mest av allt och är så jävla tacksam för dem. Och jag kan inte prata om det där utan att börja gråta. Det är det här jag menar med att mina känslor sitter liksom utanpå. Så ska det bli så kul att testa någonting nytt. Vi har börjat med att skriva på 3 månader och sen ser vi därifrån utfall vi vill förlänga. Och då är det 6 månader i taget. Svin kul! Och så här då! Så jag har precis beställt en säng idag. Som kommer om 4 till 6 veckor. Så jag kommer att få sova på soffan första tiden. Men. Annars då. Lägenheten ligger mitt i stan. Så den ligger väldigt centralt. Det är en 3. Så vi kommer ha varsitt sovrum. Och sen kommer vi ha. Eller kommer ha. Vi har vardagsrum, kök, hall och balkong. Och vi har även en liten eldstad. Alltså jättetrevlig lägenhet verkligen. Den är så hög i tak och bara så. Jag kan inte förstå att vi har fått tag i den. Det var också därför när den här lägenheten dök upp. När vi började leta lägenhet så letade vi mest på skoj liksom. Vi var inte så seriösa, men när den här dök upp så direkt när vi gick in så tittade vi på varandra och bara okej, nu skojar vi inte längre. Så man tackar inte nej till en sån här lägenhet, det gör man inte. Så det är väl det, svinkul. Så ni förstår så är det ju en del grejer som ska lösas innan det här. Imorgon ska jag bland annat börja rensa min garderob och packa alla grejer. Så att imorgon lördag, igår för er, så ska jag hejdå middag med mina tjejor. Det där känns också jättejobbigt. För jag vill verkligen inte. Jag har verkligen insett hur jobbigt jag tycker att det är att jag ska flytta ifrån alla. Och jag är livrädd över att jag kommer känna mig ensamast i världen. För jag är så himla bortskämd med att alltid träffa mina kompisar. Och alltid umgås med folk. Jag är så himla van vid att alltid träffa minst en vän varje dag. Och det är ju verkligen en lyx. Men det är också lite det här som är hela grejen. Jag tror att jag kommer växa mycket som person utav det här. Och jag hoppas verkligen det. Alla de här vardagliga små sakerna som att ja, men var handlar jag nu, var tankar jag nu, gå till nytt gym, bara skaffa helt nya rutiner och jag vet inte, jag är jätteexalterad på det här men jag är också lite rädd, jag ska inte sticka under solen med det. Om ni bor i Göteborg och söker en ny vän och är trevlig och inga yxmördare så kan ni göra av er. Om ni tror vi hade klickat. Alternativt tycker jag att jag verkar i alla fall tillräckligt trevlig för att stå ut med. Jag har ju lite kompisar i Göteborg, herregud, sen innan och min mamma även bott där, vi har familjekompisar där så att det Göteborg för mig känns inte så långt bort. Det är jag verkligen inte det. Och speciellt inte sedan med tanke på hur mycket jag har pendlat fram och tillbaka senaste månaden. För lägenhetsvisningar och skriva på papper och alla möjliga grejer. Jag vet att det låter sjukt men för mig känns det som att Göteborg och Stockholm är liksom en pendeltågstation emellan. Också för att jag älskar att åka tåg så jag tycker inte att det är krångligt eller jobbigt alls. Utan jag bara njuter. Jag pluggar nu också hörni. Så det är kul. Jag pluggar fram till jul. Så det är också därför jag inte riktigt har. Alltså så här, det är inte som att jag bara har legat hemma och mått skit. Tack och lov. Utan jag har faktiskt pluggat och gjort saker den senaste tiden, jag lovar. Det är bara att fråga på om ni har några frågor så löser jag en till video inom snar framtid. Jag tänker ju självklart att ni ska få hänga med på allting. Jag och mamma tar varsin bil ner på onsdag med alla grejer. Jag kommer även ha min bil där nere. Dock inte fått en parkeringsplats än så att om någon sitter inne på en parkeringsplats runt Haga eller ner i Göteborg så kan ni höra av er. Alltså herregud, det är så svårt att hitta parkering så vi får se hur jag gör med det. Men jag kommer ha bilen till att börja med och se utfall jag ens behöver den. Jag har aldrig bott inne i stan på det sättet. Och jag tror inte jag kommer behöva den. Men det är som trygghet ni vet. Och jag vill hitta någon häst att rida på. Bla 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 bla. Vi tar det någon annan gång när ni får ställa alla frågor så att det blir lite mer struktur. Nu ska vi prata om elefanten i rummet. Nu är jag verkligen överröst med min fråga vilket jag förstår. Även om jag aldrig hade mitt förhållande offentligt eller man ska säga. Och delade med mig speciellt mycket av det. Utan jag behöll alltid allting väldigt privat. Så har ju ni märkt att jag har blivit singel. Och ja. Vad ska jag säga om det? Jag har inte velat säga någonting om det här för att jag har känt att det typ har varit så
obehövligt. För att allting har varit så odramatiskt och allting har varit så fint. Och jag är så rädd för att säga det, för det känns som att det är någonting folk säger som är lögn. För att det egentligen har varit skit och de vill bara täcka över. Och det känns som att alla kommer att tro att jag ljuger när jag säger att jag... Att det på riktigt inte har varit ett enda bråk eller ett enda... Alltså jag vet inte, vårt förhållande var verkligen så jävla fint. Och jag kommer alltid vara så jävla tacksam för det. Det känns så himla privat att ens dela, men det var jag som gjorde slut. Men det var ett gemensamt beslut och någonting som vi båda tyckte blev bäst. Och jag vet inte, kanske är det vi i framtiden, men det enda jag vet är att det inte är vi just nu. Och jag är som sagt så jävla tacksam för vår relation och jag kommer alltid... Var det. Jag blir så himla känslosam när jag pratar om det här, för att jag... Det känns som att ingen någonsin har ett fint breakup. Så det har också varit så konstigt att prata om det. För som sagt så känns det som att alla kommer utgå från att jag ljuger. Och jag gör verkligen inte det. Och jag är inte ledsen för att jag är arg. Eller för att jag känner mig sviken. Eller lämnad. Eller någonting. Utan jag vet inte. Jag har inte heller känt behov av att prata om det. För att det enda jag har känt är ju sorg över... Allt som inte blev. Jag har verkligen känt att jag inte vill prata ingående om det här. Men det känns också som att om jag inte gör det så kommer alla dra sina egna slutsatser typ. Och jag vill verkligen inte det. För jag vill inte förstöra någonting som har varit så fint med att råka fucka upp nu efterhand. Det här är något som hände för flera månader sedan. Jag har verkligen insett att jag är så lyckligt lottad över att ha en så här fin liksom, upplevelse av ett första förhållande. För att herregud vad folk går igenom skit. Och det här är ju mitt första seriösa förhållande som jag verkligen liksom... Räknas som seriöst. Jag kommer skicka det här till honom innan jag lägger ut det. Så att han får godkänna. Att det känns bra för honom. För att jag vill inte heller slänga någon under bussen. Det blir så, alltså, det blir så himla konstigt. För att jag kan inte ens föreställa mig hur konstigt det känns. När man faktiskt har haft ett dåligt breakup. Att sitta och prata om det offentligt. För nu när vi har haft så fint både förhållande och breakup. Så känns det konstigt för mig att sitta och prata om det. För att det känns som att det är för privat. Det här är ju någonting som bara är vi. Och det känns så konstigt att dela det med folk. Jag har knappt pratat med vänner heller om det här. För att det är så... Den enda jag har känt att jag vill dela det här med. Eller prata om det här med om. Är ju liksom honom. För att han är ju den enda personen jag har delat vår relation med. Han är ju den enda personen som jag... jag vet inte. Alla fina minnen och... Alla... Jag vet inte. Jag har inte känt något behov av att prata om det med andra. Alls. Det tog mig ganska lång tid innan jag ens berättade för vissa nära vänner. Det kanske är lite konstigt när jag säger det så. Men jag vet inte, jag bara... Vi är vänner idag, vi pratar när det behövs. För det är ju faktiskt en del praktiska saker när man är slut också. Det är så konstigt för att det nästan känns oförskämt för mig att om jag skulle prata om det här eller göra liksom en breakup-video eller någonting så här, så känns det som att så här, folk går igenom så jävla mycket skit när de är slut och folk går igenom otroheter och allt möjligt och mår verkligen så jävla dåligt. Men med en anledning, förstår ni? Och för mig känns det som att så här, jag har nästan tryckt ner mig själv att så här, men du har ingen anledning att vara ledsen. För ingenting som har varit skit. Och jag har aldrig sett ett exempel i mitt liv eller på sociala medier eller någon nära som har haft ett bra breakup. Så jag har liksom aldrig haft någonting... Jag har liksom ingenting att, vad ska jag säga, relatera till. Och jag har också känt att jag inte behöver dela med mig. För att det finns liksom ingen ilska. Eller agg. Eller... Jag har liksom inte den här känslan inuti. Inte alls. Jag har verkligen, det har varit noll på den fronten. Det har verkligen bara varit... Allt har varit så fint. Det är så konstigt för att jag gråter inte nu för att jag är ledsen. Jag gråter nu för att jag... är tacksam. Jävlar vad bajsnödigt allt. Det låter som att jag sitter och ljuger satan. Men jag gör inte det. Hörrni, jag... lovar. Ja, jag vet inte. Det här kanske kan vara andras exempel då. Om ni sitter där med ett bra breakup och känner att varför verkar det som att alla andra bråkar sig inåt här och så kan ju väl jag vara det första exemplet då. Att det behöver inte vara skit att göra slut. Det kan faktiskt vara någonting fint. Sen fattar jag ju själv att det inte alltid är så, men jag är så jävla glad över att jag har fått den här tiden i mitt liv och jag är så tacksam över det och jag kommer aldrig... Det är så skönt för jag kommer aldrig någonsin ångra det här, den här tiden i mitt liv. Jag tycker det är så fint för det här har gett mig ett sånt jävla bra exempel. Ni vet alla TikToks som snurrar runt där i så här, mitt ex hit och mitt ex hit och mitt ex gjorde så. Och när han gjorde bla bla. Jag känner bara att jag är så jävla tacksam över, inte för att skryta. Men jag är så jävla tacksam och glad över att det här har satt ett så otroligt bra exempel inför framtiden. Hur ett fint förhållande ska vara, hur en kärleksfull partner ska vara. Alltså alla de här grejerna som bara så här. Allt har verkligen gett mig ett så, det har varit ett så bra
mall inför framtiden. Jag vet precis nu, vad som än händer i framtiden så kommer ju alla jag någonsin träffar ha världens längsta kravlista, och min ribba ligger ju här uppe. Och det är jag så jävla glad över, för att i vår generation så är det så många som har sin ribba här nere och fått sig själv krossade så himla mycket och verkligen har fått sig själv sönderslitna, och jag är så tacksam över att det inte är fallet. Sen att jag slitit sönder mig själv mentalt på egen hand. Det är också därför jag har varit lite rädd att prata om det också, för jag vill inte att ni kopplar ihop dem, för det har inte med varandra att göra. Men jag förstår ju att det låter så utifrån, och jag förstår ju att man antar det. Jag är i alla fall singel nu, och det här hände för ett bra tag sedan, och ja, jag är tacksam för allt. Det är det enda ordet jag har för att liksom stänga det här kapitlet. Annars då? Bilen går bra. Det är så jobbigt det här med att vara en sån person som har känslorna så här utanpå, för att jag kan ju grina för att jag tycker att någonting är fint, eller för att jag vet inte. Eller bara för att jag känner mycket saker liksom. Eller tänker på andra ögonblick som jag varit rörd i. Alltså ni vet så här. Så kommer det ut som att man bara är ledsen. Det är synd att man inte ser skillnad på tårar och tårar, förstår ni? Jag hoppas säkert att alla saker jag sagt i den här videon kan landa tryggt och snällt och fint hos er. Och om ni vill att jag ska prata självkänsla och självförtroende som sagt, men också om ni vill att jag ska prata breakup, så kan jag göra det. Men jag vet inte hur mycket jag har att komma med, för att jag har som sagt bara fina erfarenheter. Jag vet inte ifall ni vill höra det också. Det känns som att alla nu för tiden alltid bara vill höra det dåliga. Man vill bara höra om hur kaos någonting har varit, eller hur dåligt man har mått, eller hur illa någonting är. Så ni vet, man vill bara det här negativa och alla upploppstecken och röd text och varning, varning. Det är bara det man vill. Varning, varning. Alla de här grejerna som är dramatiska, det är bara det våra generationer för tiden folk vill se. Folk vill aldrig höra om det fina, vackra och kärleksfulla och omhändertagande och hälsosamma, känns det som. Eller vill ni det? Jag vet inte. Jag börjar skaka nu för att det är så kallt i bilen. Jag tänkte om ni tänker på det, men det är snö här ute nu, så att det är minus 3 grader. Och nu har jag suttit här stilla ett tag, så det börjar bli kallt. Tack snälla för att ni tittar på den här videon hörni. Och snälla, tänk efter vad ni kommenterar, om ni vill kommentera någonting. Och ja, innan följ mig på TikTok hörni. Jag börjar sminka mig där igen nu och göra lite grateful with mys. Jag börjar tycka det är kul att sminka mig igen. Och jag vill hitta en ny rutin, så har du oljehy och tips, så in på min TikTok och bomba mig med tips. Ni får såklart självklart också gärna följa mig på Instagram om ni vill. Tack för att ni tittar på den här videon hörni. Glöm inte bort att ta hand om er själva också ibland, och inte bara tänka på alla runt omkring er. Och oavsett vad ni känner, hur ni känner, så är det så jävla okej alltid i alla situationer. Man utvecklas inte utav självhat, man utvecklas av acceptans och positiva tankar till sig själv. Det önskar jag att någon hade sagt till mig i början av året. Jag inser ju nu att jag inte har nämnt en enda gång att allt det här handlar om min prestationsångest från början. Men ja, då kan vi lägga det som en liten loop här i slutet. Allt skit grundar sig i min prestationsångest. Så börja aldrig någonsin försöka vara perfekta, för då går det åt helvete. Glöm inte heller att prenumerera på kanalen för fan. Det är det viktigaste. Det kommer ju så mycket roliga vloggar nu. Det kommer flyttvloggar, det kommer allt möjligt. Rensa garderoben video, allt. Puss och kram och hejdå.